Hej allesammans och välkomna till det tredje avsnittet utav Therese och Valet. I de två tidigare avsnitten som jag länkar här under så har vi träffat Moderaterna, Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Kristdemokraterna. Idag så har turen kommit till Liberalerna och Miljöpartiet som är de två minsta partierna i riksdagen idag. Och sen jag filmade det här så har Liberalerna bytt partiledare. Mm. När jag filmade så var Nyamko Sabuni partiledare för Liberalerna, men idag så har de en man som heter Johan Persson. Och han har skickat en videohälsning till oss som jag tänkte att vi ska lyssna på först. Hej! Jag heter Johan Persson och är partiledare för Liberalerna sedan några veckor. Jag har efterträtt Nyamko Sabuni som valde att lämna som partiledare. Jag ska nu göra mitt bästa för att företräda Liberalerna så som partiledare. Tillsammans med alla våra fantastiska medlemmar och kandidater så ska vi också satsa på att göra ett bra val i höst den 11 september. Jag har tjuvkikat lite på det som Nyamko har spelat in tillsammans med dig, Therese. Jag tycker det är väldigt bra. Nyamko lyfter upp viktiga frågor som handlar om jämställdhet, som handlar om psykisk ohälsa och om djurrättigheter. Jag ställer till 100% upp bakom detta såklart. Mitt uppdrag är stort och svårt. Jag är ny som partiledare men jag är inte ny i politiken. Jag är en 54-årig man från Örebro. Jag har 4 barn som fyller mitt liv med stort innehåll och mening. Jag ska se till att vi kommer fokusera på de här viktiga frågorna om frihet i det här valet, om frihet för människor att leva i det öppna och starka samhälle som Sverige på många sätt är. Men vi måste också se till att friheten växer för de som är mest utsatta, som har det tuffast. Se till att fler unga klarar skolan, att fler brott mot både män och kvinnor klaras upp. Se till att vi ökar den trygghet som är viktig mot yttre hot som kan komma mot Sverige. Det är mitt uppdrag som jag ska försöka leda mitt fantastiska, stolta, liberala parti på. Jag hoppas att du och ni kanske som ser det här vill följa mig och Liberalerna på den här resan och den här matchen. För friheten för fler. Så följ gärna mig. Jag heter Johan Persson. Jag är partiledare för Liberalerna. Jag finns med på Instagram, jag finns med på Facebook, jag finns med på Twitter. Och kanske någon annan liten kanal som man kan titta på. Tack och lyssna nu noga på intervjun med Nyamko. Ja, det ska vi verkligen göra. Så som sagt, Liberalerna har nu bytt partiledare, men precis som Johan säger här så står ju hela partiet fortfarande för det som Nyamko sa. Så att det som Nyamko säger i den intervjun som vi ska kika på, det är ju inte daterat. Utan det stämmer ju fortfarande allting som hon pratar om. Ja. Så med det sagt så tänker jag att vi kan hoppa rakt in i Liberalernas intervju. Då hälsar jag Nyamko Sabuni från Liberalerna välkommen. Tack. Jag tänkte att vi kan börja och prata lite grann om Liberalerna och er ideologi. Mm. Så det första jag undrar är ifall du kan beskriva Liberalerna i en mening. Liberalernas ideologi heter liberalism. Och liber betyder frihet. Så hela vår ideologi går ut på att ge förutsättningar till så stor frihet som möjligt för varje individ. Och vi är ju inte som andra partier som har särintressen. Det vill säga vi vänder oss inte till grupper av människor, arbetare, bönder eller vad det är. Vi vänder oss till individen och vill skapa förutsättningar och riva hinder för varje individ att kunna bli fri. Och grunden till det hela, det är skola och bildning. Därför brukar vi kallas för skolparti. Vet du, jag kommer ihåg när jag gick i skolan. Jag vet inte ifall det var i nian eller gymnasiet eller något sånt där. Det var val för typ 20 år sedan. Och vi fick lära oss om alla riksdagspartier. Då minns jag att jag fick lära mig om Folkpartiet som Liberalerna hette. Och det var ett mycket större parti då. Mm. I det valet 2002 så fick de, alltså jag tror det var 13% eller 14%. Medan idag vi sitter och har den senaste Novusundersökningen framför oss. Där har Liberalerna ett stöd på 2,5%. Alltså det är så stor skillnad. Ja, de har backat mycket. Det är i och för sig över en tidsperiod på 20 år. Så det är ju lång tid. Mm. Men nu är de så små så att de riskerar ju till och med åka ut ur riksdagen. För att partispärren ligger på 4%. Så får Liberalerna mindre än 4% då kommer de åka ur riksdagen. Ja, vilket jävla jobb de måste göra. Åh, gud, tänker Johan Persson, alltså vilket ansvar som vilar på hans axlar. Ja, det är en utmaning. Det är ju inte roligt att sitta som partiledare när ett parti åker ut ur riksdagen. Nej. Men det, han kan ju inte skyllas för det i så fall. Men,
Är det ett jäkla jobb i alla fall? Ja, verkligen. Nu så pratar jag med Nyamko om psykisk ohälsa. Vad är det främsta som politiken kan göra för att motverka den psykiska ohälsan? Jag tror att mer prata om det. Mer prata om hur kan man må bra? Mm. Därför att också det här med motion till exempel är ju jätteviktigt. Hitta balans i livet mellan arbete och fritid. Det är jätteviktigt att påminna människor som är så prestationsbaserade att man också bör finna ett annat värde på annat sätt än bara genom arbete. Att se till att vi till exempel har såna psykambulanser, psykisk ohälsambulanser som kommer hem till folk. För många vill inte söka eller drar sig för att söka stöd inom sjukvården. Är det ett konkret förslag från er, de här psykambulanser? Ja. Det finns redan på några håll i landet. Jag tror vi kanske har två i Stockholm, men det finns på några håll i landet och har givit jättebra resultat. Så det skulle behövas överallt i hela Sverige. Skulle du kunna summera tre förslag som Liberalerna skulle vilja framföra för att minska den psykiska ohälsan i samhället? Mm. Mer information och kunskap om hur man håller sig frisk. Både i skolan, på arbetsplatser och så vidare. Tror jag är väldigt bra. Vården närmare människor genom till exempel psykambulanser för de som inte går i skolan, men eller i skolan då, kuratorer och psykologer som kommer till skolan där barnen finns. Och det tredje är mer pengar på att se till att människor ska hålla sig friskare helt enkelt. Vet du, nu när jag ser det här så kommer jag på att vi fick ett mejl från en person som kollade på det första avsnittet, och jag skulle vilja läsa upp en del av det här mejlet för er och för dig, för att alltså du och jag gjorde en tankevurpa. Jaha, nej. Jo, alltså när vi pratade om preventiva åtgärder för psykisk ohälsa. Låt mig läsa det här. Hej, jag läser till psykolog och kollade din video idag med partiledarna för Vänsterpartiet och Moderaterna. Du säger strax efter både Vänsterpartiet och Moderaterna presenterat vad de vill göra för att minska den psykiska ohälsan i Sverige att Moderaterna vill jobba preventivt. Kommer ihåg att vi sa det? Ja. Jag vill bara säga att det som Moderaterna föreslår inte är preventiva åtgärder. Att korta kön till BUP är en väldigt viktig insats, men det är ingenting som är preventivt. När ett barn eller ungdom står i kön till BUP är det redan för sent, för då har den redan hamnat i psykisk ohälsa. Medan begreppet prevention ju syftar till att förebygga psykisk ohälsa innan det sker. Mm. Och med det så menar ju inte den här personen att så här, är det för sent för alla barn som har hamnat i, som står i kön. De är redan förlorade själar, det är inte så. Utan precis som hon menar, så att jobba preventivt, det innebär ju att jobba redan innan någon behöver ställa sig i en kö. Okej, det är till och med så tidigt. Ja, det vill säga, det som Nyamko är inne här på, första punkten i alla fall, mer kunskap. Alltså det handlar ju om att utbilda människor och se typ varningsflaggor och förstå sig på att till exempel fysiska besvär som man känner i kroppen. Så var det ju för mig när jag började lida av psykisk ohälsa, att jag hade ont i magen, jag hade huvudvärk, jag var trött hela tiden. Började glömma saker, sånt som var roligt förut var inte längre kul. Alla de här varningsflaggorna. Jag förstod ju inte att det var psykosomatiska besvär som egentligen berodde på hur mitt mående var. Nej. Så att sprida sån kunskap, det är ju att jobba mer preventivt än att korta vårdköer. Ja, jag håller med helt, verkligen. Så det var jättekul att den här personen mejlade in. Och alla ni som skriver in, alltså vi uppskattar det verkligen. Jag och Anders, vi sitter och läser varenda kommentar. Ja, vi lär oss också. Ja, det är jätteintressant. All right, ska vi hoppa vidare till att prata lite klimat med Liberalerna? Nu är det dags. Vad är det största, skulle du säga, som politiken behöver göra för att lösa klimatkrisen? Se till att vi får ren el från vind, sol, kärnkraft. Det som man kallar för fossilfri el, vätgas. Bort med fossila bränslen, såsom kol och olja. Och gärna också gas. Jag blir tokig på det här med kärnkraften. Ja. För att vissa säger att vi måste avveckla den och det är det bästa för Sverige. Och andra säger att vi behöver mer kärnkraft. Jag vet inte vad jag ska tro längre. Eller vem jag ska tro på. Ja. Vad ska vi säga till de som tittar? Så här, om 20 år ungefär så förväntas vi använda dubbelt så mycket elenergi som vi gör idag. Mm-hmm. Och ska vi ha dubbelt så mycket så måste man, då får man tänka sig, okej, ska vi bygga vindkraft var? Överallt? Ska vi skövla all skog för att få plats med vindkraft? Ja, nu säger vi att vi ska ut i havet. Det är ett sätt att lösa det. Helt okej. Men då måste det betala sig självt. Medan kärnkraft,
om det skulle gå illa på riktigt så är det jättefarligt. Mm. Men kärnkraft är också det säkraste när det gäller krav. Än så länge kan ingen påstå, även om vi har haft ett antal incidenter, så är det ingen som kan påstå att kärnkraft har dödat i närheten av människor som dör i utsläpp på grund av kol och fossila bränsle, djur som dör på grund av liksom roterande vindkraftverk. Mm. Så det finns en inbyggd rädsla som man ska ha respekt för. Skulle du kort kunna konkretisera Liberalernas förslag på hur vi löser klimatkrisen? Nej, men vi behöver värna biologisk mångfald genom vårt sätt att bruka skogen. Och vi behöver se till att vi har ren energiproduktion. Och vi behöver se till att haven hålls rena och friska genom att få bort all plast till exempel. Och sen behöver vi se till att luften vi andas är ren. Så att framtida generationer kan få uppleva fantastiskt biologisk mångfald. Ren luft att andas, rena hav att vara i. Jag förstår att, och jag har läst det också bland några kommentarer, att det här formatet, man vill veta mer. Ja. Och det är ju jättebra att man känner så att så här, de här svaren, för att eftersom att det här är ett så kort format, vi pratar med varje partiledare i 10 minuter, ja, så blir det ju väldigt övergripande svar. Och det som jag hoppas är att man blir nyfiken. Ja, men rena hav och frisk luft. Ja, men hur ska vi få till det då? Och att man då klickar sig in på deras hemsida och läser mer om det. För att all information finns ju på deras hemsidor. Så det är min förhoppning att... Jag vet att det känns som att man får ut ganska lite. Alltså det är stora penseldrag helt enkelt. Ja. Men vill man veta mer så finns det ju information att tillgå. Så jag hoppas att den här serien fungerar lite grann som en aperitif. Ja, men en intresseväckare. Ja. Det är precis bara det för mig. Jag blir jätteintresserad och går in och tittar mer. Ja. Ah. All right, vi hoppar vidare till djurrätt. Nu ska vi prata djurrätt. Mm. Och djurskydd, det är min favorit. Favoritfråga, ah, har jag hört. Ja. Pratar du ofta om djurrätt och djurskydd? Nej, det gör jag inte. Men för mig är det, alltså allt levande, för mig är det, alltså, hur vi behandlar andra levande varelser är för mig ett mått på civilisationen. Visst är det? På hur ett land mår. Människor vill veta att det de äter har faktiskt levt ett bra liv. Transporter av djur är också en sån sak som vi tycker är helt ofattbart. Att vi fortfarande transporterar djur långa sträckor istället för att slakta lokalt. Vi har ju haft djurhållning, eller liksom djurföretag som har... liksom, fött upp djur för päls och annat. Vi har fått bort det mesta och nu har vi minkfarmarna kvar. Och där har vi sagt, inom 10 år så borde det också försvinna. Varför om 10 år och inte nu? Därför att också de som bedriver näringsverksamhet som en gång startade det för att vi tillät det måste kunna ställa om, och hitta på annat att göra, och vi måste kunna ersätta de verksamheterna. Så att både att i ekonomi så har inte regeringen eller staten mycket pengar som helst att pytsa ut för att köpa ut eller ersätta näringsidkarna. Men också att näringsidkarna inte ska stå där utan verksamhet, ja, vad gör det nu? Skulle du kunna summera era 3 förslag på hur man ökar djurskyddet i Sverige? Mm. Då tror jag det är viktigt med djurhållning, hur vi föder upp djuren och hur vi transporterar djuren till liksom, ja, man eventuellt behöver äta djuret. Och att vi får bort alla de här verksamheterna som håller djur i en livsmiljö som inte är naturlig habitat. Det är det ena. Det andra är att vi behöver använda mindre antibiotika. För det påverkar inte bara djuren negativt, det påverkar också människan negativt. Så det tycker jag är viktigt att få bort. Och det tredje är då att vi har den här tidsgränsen för hur länge vi har minkfarmar i Sverige. För det tycker vi inte är bra verksamheter. Det hon säger just nu är väldigt konkret. Ja, det är sant. Få bort minkfarmarna, mindre antibiotika. Otroligt konkreta förslag. Kontra vad tidigare partier har sagt. De har varit väldigt så här stora och inte konkreta som i det här fallet. Mm. Jag tycker det är väldigt bra. Ja, och det är ju kul när man liksom förstår konkret vad händer. Ja. Jämställdhet ska vi prata om nu. Mm. Det är min favoritfråga. Är det? Ja. Vad betyder jämställdhet för Liberalerna? Rätten att äga sin kropp, rätten att äga sin sexualitet. Mm. Rätten att äga och göra sig ekonomiskt självständig. Äga företag och bostad och andra egendomar. För kvinnor äger mycket mindre än män. Kvinnors kroppar och sexualitet är ibland familjens att bestämma över. Sånt måste vi
komma bort ifrån. Skulle du kort kunna summera Liberalernas tre förslag för att öka jämställdheten i Sverige? Det ena är kampen mot våld mot kvinnor. Det måste prioriteras mer lagstiftning och mer resurser till polisen att hantera det för fler ska våga anmäla. Det andra är ägandet. Fler kvinnor måste kunna känna att de äger sin kropp, de äger sin tid, de äger företag, andra egendomar. Så att ägandet är viktigt för självständighet. Och det tredje är att det är fler kvinnor som nyanlända måste ges förutsättningar att komma in i arbete. Och då behöver vi frigöra tiden. Och ha samma politik för oss andra ska gälla också dem. Och det har vi inte idag. Och det här tycker jag är så intressant. Jag skrev ett inlägg om det här på min Instagram tidigare i år. Uh-huh. Jag tror att det var på Alla hjärtans drag faktiskt. Som jag skrev om punkt nummer två. Som handlar om ägande. Mm. Och när man pratar om ägande i det här sammanhanget. Mellan män och kvinnor. Så menar man jordbruksfastigheter, mark, vanliga fastigheter, bilar, aktier, det är den typen av ägande. Och i Sverige idag så äger män mer än dubbelt så mycket som kvinnor. Ja, helt sjukt. Ja, det är jättestor skillnad. Och 21% utav kvinnor i Sverige idag menar att man inte skulle ha råd att separera. Men det är sjukt att det ska vara så. Ja, det här det är ju ett stort problem såklart i Sverige. Så att det tycker jag var väldigt intressant att Nyamko tog upp. Att hon vill prata om det. Ja. Nu så ska jag fråga henne, varför ska vi rösta på Liberalerna? Varför ska man rösta på Liberalerna? Om man tror på Sverige, man tycker Sverige är ett fantastiskt land. Men man ser också att Sverige har ännu större potential. Då ska man rösta på Liberalerna. Och prioriterar man skola som lägger grunden för frihet. Som lägger grunden för varje person att kunna göra sina livsval. Och som man ser att integration, segregation är det som är ett stor utmaning i Sveriges stort problem. Då ska man rösta på Liberalerna. För vi kommer prioritera skola och integration för att göra Sverige till möjligheternas land för alla. Med de orden, tack så mycket för att du kom hit och pratade med mig, Nyamko. Det var så intressant. Tack, Therese. All right, det där var Nyamko från Liberalerna. Nu näst ska vi prata med Miljöpartiet. Och de har ju språkrör istället för partiledare. Vad betyder det? Jag vet faktiskt inte varför de kallar sig för språkrör. Jag kanske kan lägga in någon text här ifall jag hittar. Men det jag vet är att de är två stycken istället för en. Men vi ska idag prata med Märta Stenevi. Jag är redo när Ben är. Du är redo? Ja. All right, välkommen in Märta. Tack. Hej. Hej. Vad kul att ses. Detsamma. Du får gärna slå dig ner här. Tack så mycket. Vad kul, då sitter jag här med Märta Stenevi från Miljöpartiet. Jag tänkte först att vi ska prata lite grann om Miljöpartiets ideologi. Mm. Så vad, kan man beskriva Miljöpartiet med en mening? Men vi är ett parti som vill se en hållbar värld. Där både människor får plats men där också vi håller oss inom planetens gränser. Och det här är ju för att vi ska ha en värld kvar till generationer som kommer efter oss. Miljöpartiet ligger ju också under 4%-spärren i den senaste Novusundersökningen. Ja. Men inte lika illa till som Liberalerna. Liberalerna låg på 2,5% och Miljöpartiet ligger på 3,3%. Ja, det ändå, alltså för att vara partier i riksdagen så är det ändå... Alltså att det är två partier som ligger under spärren tycker jag ändå är ganska intressant. Ja, jag håller med. Vad skulle Miljöpartiet vilja göra för att få bukt med eller i alla fall jobba mot den psykiska ohälsan i samhället? Men det finns ju, först och främst ska jag säga att det måste finnas lättillgänglig hjälp att få. Om man behöver få hjälp tidigt. Ju längre man går med ångest eller med tvångstankar eller ätstörningar, desto svårare tenderar de att bli. Så att det behövs tidig hjälp och korta vägar in i vården. Skulle du kunna summera kort hur man skulle kunna motverka den psykiska ohälsan i samhället? Med mer resurser till de tidiga insatserna, mer resurser i hela kedjan, men framförallt mer resurser till de tidiga insatserna som man bryter ett dåligt mående tidigare. Att vi får en satsning i skolan, både på elevhälsa och att få psykisk hälsa in som i undervisningen. Och sen för vuxna, att vi verkligen arbetar med arbetsmiljö och med relationerna på arbetsplatsen. Att man får arbetsvillkor och arbetsmiljö som gör att man orkar och håller i arbetslivet och inte bränner ut sig. Jag minns faktiskt inte ifall du och jag har pratat om det här tidigare eller ifall jag klippte bort det. Men
det här med satsningen i skolan, punkt nummer två. Ja. Hon är inne där på att hon vill få in psykisk ohälsa i läroplanen. Och kommer du ihåg att du och jag pratade om att tänk ifall man skulle kunna få in psykisk ohälsa i till exempel ämnet idrott, så att det blir idrott och hälsa, så att det både handlar om fysisk och psykisk hälsa. Ja, det hade varit jättebra. Eller hur? Det hade ju i alla fall inte skadat. Det hade ju inte gjort psykisk ohälsa större, tänker jag. Nej, men alltså träning har ju ändå så mycket med psykisk mående att göra också. Så det borde vara naturligt. Och det vore så intressant ifall ni som är i skolåldern skulle kunna lämna kommentarer här under. Vad tänker ni om det förslaget att idrott inte bara skulle... Alltså det, självklart, vi ska inte liksom sluta ha fysisk idrott. Men ifall man typ kanske hade en eller två lektioner per termin som handlade mer om den mentala fördelen utav... Ja, men mental hälsa. Ja, mental så man får förstå hur det faktiskt funkar. Så här, kost, men även träning, vad det faktiskt ger för att kunna utvecklas. Ja. Det är ju, man är ju en växande ålder också. Ja. Eller att man typ så här under idrotten, istället för bara så här, idag ska vi köra spökboll. Så kan man kanske förklara så här, idag ska vi köra spökboll och anledningen till varför vi ska göra det är för att det dels är explosivt, man tränar musklerna och det som händer då det är att endorfiner frigörs, man mår bättre utav det här plus att det är kondition, och kondition det ska man, alltså att man typ vävde ihop det mer. Ja, det blir mer pedagogiskt. Ja, det tror jag att det var något. Och den är mycket enklare också att få in. Så, ja, det där kan kanske vara någonting. Ja, det är någonting på spåren. All right, vi pratar mer om klimatkrisen. Vad skulle du säga är det viktigaste som politiken kan göra för klimatet? Konkret så behöver vi elektrifiera mycket mer. Därför att vi behöver få bort fossila bränslen helt och hållet. Det är ju för transportsektorn står för jättestor del av våra utsläpp. Och då kräver det i sin tur att energiproduktionen är förnybar. Att vi bygger ut förnybar energi och där är inte minst havsbaserad vindkraft, alltså stora vindkraftsparker långt ute till havs. Mm. Ett jätteeffektivt sätt att få fram stora mängder energi som har väldigt, väldigt låg klimatbelastning. Och om vi sen dessutom kan få en grön industrirevolution, att våra industrier som också står för en väldigt stor del av Sveriges utsläpp, om vi kan få ner utsläppen från industrierna genom att ställa hårda krav, förse dem med mycket grön energi. Ja, men då kan vi kapa jättemycket av de utsläppen också. Så det är liksom tre mycket konkreta förslag som vi kan göra snabbt. Hur ställer sig Miljöpartiet i frågan om kärnkraft? Vi vill ju se en utbyggnad av den förnybara energin, inte av kärnkraften. Därför att kärnkraften, inte minst ser vi nu i Ukraina när Ryssland hotar, både medvetet och omedvetet riskerar stora olyckor. Att kärnkraften är så pass farlig att vi ser inte en framtid för den kärnkraften. Dessutom är den jättedyr och jättelångsam. Jag tycker det här är väldigt intressant för Nyamko satt precis och sa så att vi borde ha mer kärnkraft. Ja. Och nu säger Marta precis tvärtom, att vi ska avveckla det. Ja. Man blir tokig. Man blir tokig. Vad tycker ni? Jag tänkte prata om djurskydd och djurrätt. Mm. Någonting som jag har reflekterat över är när jag hör politiker väl prata om djurrättigheter eller djurskydd är att man ofta säger att men vi i Sverige vi har så bra lagar gentemot många andra länder. Mm. Men det är liksom inte ett argument som jag hör man använder i andra frågor, till exempel med gängkriminalitet. Man pratar liksom inte om att vi har ändå så lite gängkriminalitet i jämförelse med andra länder. Mm. Så jag tycker det är så konstigt att man använder det som argument, många. Ja, framförallt så hjälper det ju inte de djur som far illa. Nej. Att man säger att vi har bra regelverk här. Till exempel så finns det egentligen bara ekonomiska skäl för att behålla minkfarmarna till exempel. Vi har ju velat förbjuda dem länge. Jag tycker inte det finns någon som helst anledning att ha en uppfödning av djur enbart av liksom, kosmetiska skäl. På samma sätt så vill vi inte se burhållning av höns för äggproduktion överhuvudtaget. Skulle du kunna summera Miljöpartiets tre förslag för att öka djurskyddet eller förstärka djurens rättigheter i Sverige? Fortsatt skärpt kontroll hjälper inte med skarp lagstiftning om den inte efterlevs, utan bättre och skärpt kontroll och så att man verkligen också lever efter de här lagarna. Sen vill vi se ett totalt förbud för minkfarmarna. Den pälsindustrin har liksom inte en plats i ett hållbart samhälle överhuvudtaget. Och ett förbud mot burhållning av höns. Visst var Nyamko också mot mink? Ja, hon vill också stänga ner minkfarmarna. Ja.
Det, hon hade konkret där också. Ja. Det var alternativ 3 i hennes. Intressant. Ja, ja, alltså, de är överens där. Ja. Och jag tror att, eller Liberalerna är det enda borgerliga partiet, alltså det är på högersidan av skalan, som faktiskt vill stänga ner minkfarmerna. Mm-hmm. Det verkar inte någon, i alla fall inte hittills. Ja, det visste inte jag att det bara var det enda partiet på den borgerliga sidan. Jo, för hittills har det varit Vänsterpartiet, Liberalerna och nu Miljöpartiet. Mm. Rätta mig ifall jag har fel. Vad betyder jämställdhet för Miljöpartiet? Men för oss är det framförallt en frihetsfråga. Att inte människor ska begränsas på grund av sitt kön eller sin könsidentitet. På samma sätt som vi arbetar med antirasism och med hbtqi-frågor. Att man ska inte begränsas av vem man är. Utan man ska ha tillgång till samma möjligheter och rättigheter. Och hur kan politiken se till att ge alla samma förutsättningar? Ja, men då vill vi se först och främst kvinnor måste överleva. Kvinnor ska inte dö i för mäns våld mot kvinnor, utan att vi har en dörr ut och fångar upp och stoppar det våld som sker mot kvinnor varje dag. Sen vill vi se att vi uppvärderar kvinnodominerade yrken. Kvinnor måste börja få betalt för sitt arbete även inom omsorgsyrken och inom vårdyrken. Och sen vill vi se ett mer jämställt uttag av föräldraförsäkringen, därför att det har så stor påverkan på kvinnors livsinkomster längre fram. Och det gör ju, det får också en väldig påverkan på hur samhället ser på kvinnor och på kvinnor i relation till föräldraskapet. Så ett mer jämställt uttag av föräldraförsäkringen. Det här vet jag är en lite, inte känslig fråga, men jag vet att det är många som har starka åsikter kring det här. Många föräldrar. Ja. För jag har sett det på internet, nämligen när jag surfa runt på Facebook till att det är många som har väldigt starka åsikter kring det här med hur man delar upp typ föräldraledigheten. Uh-huh. Att vissa tycker att politiken inte ska lägga sig i hur du och jag delar upp vår föräldraledighet. Nej. Vill jag vara ledig mer med vårt barn, låt mig då. Det ska inte liksom någon politiker komma och säga någonting om. Medan andra tycker att så här, ja, det är jättefint att vi har den fria liksom viljan, men uppenbarligen funkar det ju bara till kvinnors nackdel. Hur menar du då? Att kvinnor tar ut mer föräldraledighet och därför halkar efter i arbetslivet. Och man får inte samma pension när man är föräldraledig. Och... Nej, det märker på min mamma nu. Hennes pension, alltså det där är ett jättebra exempel när hon går i pension. Tror du att det var för att hon var föräldraledig mer än pappa? Verkligen. Ja. Det är jag verkligen säker på. Ja. Och vi är ju två barn också, så det var ju väldigt mycket ledighet. Ja. Avslutningsvis, varför ska man rösta på Miljöpartiet? Därför att vi är det parti som kommer att vilja ta tag i klimatfrågan på allvar. Som jobbar för, vi har jobbat för det i 40 år, vi jobbar fortfarande för det. För den frågan överskuggar liksom allting annat. Och vi vill göra det på ett sätt som där alla får plats. Tack Märta för att du tog dig till att prata med mig. Jätteintressant. Tack själv. All right, det där var Märta Stenevi från Miljöpartiet och dessförinnan Nyamko Sabuni från Liberalerna. Jag tyckte det var intressant. Ja, och, verkligen. Och särskilt liksom det faktum att de här partierna är nu så små så att de kanske glider ut. Ja, och det är läskigt. Ja, och tänk dig ifall man skulle hamna på 3,9. Ja, då åker man 9. Jag tror det. Fy. Tänk dig, vad sur man hade varit. Förlåt, säg inte så. Vad sur man hade varit. Ja, men om jag var, jag tror liksom... man är mer än sur faktiskt. Ja, man är nog det. Man kanske blir våldsam rent utav. Ja. Vem vet? Vem nej, vet? Det kommer nog ingen bli. Men hörni, jag hoppas att ni uppskattade det här avsnittet. Att ni tyckte att det var intressant. Nu är det bara ett avsnitt kvar. Och i det ska vi träffa Jimmie Åkesson från Sverigedemokraterna. Och Annie Lööf från Centerpartiet. Spännande. Ja. Sköt om er så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!